You've got match points, Guardians. End this. Domain na yan. Domain na yan. Han är utanför. Snyggt, Ninjo. Vafan? Det är inte ens lugnt att springa efter dig. Yeah, snyggt, Ninjo. Underbar runda du hade där. Bra. Ja, kungligt. Kungligt. Ja, den är safe på den. Kungligt. Jag tror inte jag fick en kill. Jag fick inte en kill. Nej, jag fick inte en kill. Jag vet inte en kill. Jag tittar. Jaha, ja, för fan, jag gör det runt. De här var ju snabba som djävulen.